bönderna bodde nära varandra som i en stor by men med flera bondgårdar. De gjorde även skor och kläder och sen sålde de. Bönderna hade självhushållning. Det betyder att de skaffade egen mat genom att jakt, fiske och jordbruk. Bönderna var viktigaste i samhället. Det var för de hade jordbruk och det var de som hade all mat. I bondbyn så hade varje familj sin egen gård och och åkrarna och skogarna runt ägde alla tillsammans. De tillverkade egna vapen, kläder, skor och redskap och hus. Liksom på vikingatiden så jobbade kvinnorna hårdast. Det var hon som tog hand om djuren och behövde se till att alla överlevde. Hon väntade också nästan alltid barn eftersom att en kvinna fick upp till 15 barn. Men bara ungefär hälften överlevde. Mjölk var kvinnor att göra. Av mjölk gjorde man ost och smör hemma på gården. Först byggde de trähus och efter det byggde de stenhus. Bystämman var när alla bönder i bondbyn hade ett möte precis som vi har idag i våra kommuner. Fast skillnaden är att man har mycket mindre människor på bystämman. På bystämman så bestämde man till exempel när man skulle börja skörda och vem som ska hjälpa till med att passa djuren. Man hade bystämma ungefär en gång i månaden. Bergslagen kallas ett område i mellersta Sverige där bergen innehåller koppar, järn och silver. Många bönder i Bergslagen övergav sina gårdar och blev bergsmän istället. För att komma åt malmet så sprängde man berget genom att först hetta upp det med eldar och sedan kyla ner det med kallt vatten. Sedan krossade man malmet och då fick man rent järn. Sedan sålde man det till utländska köpmän. Om bönderna blev sjuka eller höll på att svälta så gick de först och främst till kyrkan och frågade om hjälp. Om man hade skötts och inte fick Gud så kunde man få mat eller hjälp. På söndagen var det dags för gudstjänst. Då samlades alla bönder i kyrkan. Då pratade prästen på latinska. Efter gudstjänsten berättade prästen massa info om till exempel kungar och sånt.